Hej, jag är Sara från Bitches of Horror. Jag sitter här med Sonny Laguna och David Liljeblad. Och de är här på Monsters of Film för att presentera sin film Puppet Master The Littlest Reich. Så jag tänkte fråga er, för ni jobbar ju väldigt ofta tillsammans och med Tommy Wiklund. Hur började det samarbetet? Ja, allting började väl egentligen med att vi gick i samma klass från 1:an och uppåt. I grundskolan? Ja, i grundskolan, ja, precis. Och sen så höll ju några av våra brorsor på med att spela in lite film, korta på helgerna och såna grejer. Och sen så var vi med där. Och sen så har det liksom jobbat på så. Ja, eskalerat. Ja, men lite åt det hållet. Gjort lite kortfilmer på helger och lov och såna grejer under skolan. Ja. Så barndomsvänner. Ja, precis. Som inte haft något stopp på dampenergin. Nej, men hade ni tänkt från början att det skulle utvecklas till någonting så här stort? Eller var det mest bara som en hobby? Eller hur var tankarna? Då du köpte in VHS-kameran när vi var 15, va? Ja, precis. Det var Så det här var ju 1998 typ. Ja, precis. 98, 90 där. Och då var väl vi lite så här, nu ska vi göra våra egna coola filmer. Men jag vet ju inte riktigt vad som försiggick i våra tonårshjärnor riktigt. Men man ville väl göra storslaget. ja. Fast det gick ju inte att göra det då. Nej, men vi hade ju blinda ögon och det tror jag är en enorm fördel när man är ung. Att man liksom är... Man ska ju inte titta på Hollywood och tänka det blev inte så blir man besviken. Det tror jag kanske många gör. Men sen några år senare började klippa digitalt. Det var först då tror jag vi började upp i gymnasiet så började vi tänka så här att fan, det här börjar nästan bli lite halvbra. Även om vi fortfarande lånade, alltså det var ju totalt värdelösa manus och vi hade lånat andras musik och bara lekte egentligen. Men att vi såg någon slags potential. Det fanns någon talang där typ. Okej. År 2012 gjorde ni ju Vittra och släppte den. Så jag tänkte, var tanken från början att göra en svensk Evil Dead? Eller hur var tankarna kring den filmen? Det var inte så att vi ville göra den har ju liksom sålts in som en hommage och sådär. Och det är ju oftast distributörerna som trycker på sådana knappar. Tommy Wiklund, en av hans favoritfilmer är ju absolut Evil Dead om jag minns rätt. Och han vet jag pushade för att så här, vi gör någonting som vi känner till och kan göra det så bra som möjligt. Så att säga. Så det är ju en stor inspiration. Ja, klart. men vi tänkte ju aldrig så här, nu ska vi kopiera Evil Dead och göra våran svenska version. Utan då hade vi nog gjort den extremt lik i sånt fall. Då hade man ju gjort att han hette typ Ash fast av svenskt namn. Liksom. Men jag tror det kom som en chock för oss att vi blev så pass jämförda. Och så, det är klart vi hade lite otur att samma år som den kom släpptes i Sverige så kom ju remake på Evil Dead. Och det är en enorm otur eller tur beroende på hur man ser på saken. Så att så var det med det. Okej. Ja, ni är ju här med er film Puppet Master The Littlest Reich. Och den har ju fått mycket uppmärksamhet på grund av hur brutal den är. Så då undrar jag, finns det någonting som blev bortklippt? För att det var för brutalt eller för att ni inte hann lägga in det? Eller? Nej. Alltså det var väl så när vi insåg att av tidsmässigt på plats så var man så här, okej, vi kan inte göra det här. Det var till exempel en docka skulle skjuta iväg sina ögon så att säga som knivar. Och det blev aldrig så att vi kunde göra det. Men jag tror vi var eniga med huvudproducenten att det skulle vara så våldsamt som möjligt. Att det fanns absolut inget stopp på det. För den är ändå gjord med humor skulle jag säga. Och vi är helt blinda för jag tycker inte att vi har gjort en våldsam film utan det är ändå så pass filmiskt. Den är inte gjord som en rå, verklighetstrogen, hemsk nutidsberättelse utan den är gjord liksom på premissen att det är magiska dockor liksom. Ja. Så. Ja, nej, det förstår jag. Då undrar jag också, hur fick ni erbjudande av att göra filmen? Liksom, hur kom det sig? I korthet så för 2 år sedan så ringde huvudproducenten mig och berättade att manusförfattaren som då hade skrivit manus till den här filmen han ville inte regissera men han hade sett alla våra filmer som vi hade gjort och tyckte att vi hade en regissörston som han kunde identifiera sig med och pushade helt in ring Call the Swedes hela tiden. Och så till slut så gjorde han det en vacker dag och vi var snabba på att, eller jag sa då att vi måste göra det tillsammans för det är så här vi jobbar och vi kan inte bara, jag kan inte hoppa dit liksom hur som helst. Så det var väl väldigt tur. Men det är svårt att mäta det där liksom. Ja, vi har ju jobbat fram ett koncept som någon plockade upp.
Så hur mycket tur var det och hur mycket har vi oss själva att tackas för? Men det är ju någon slags mix där. Okej. Så. Ja. Nej men i filmen skådespelar ju Barbara Crampton också. Så jag tänkte, hur var samarbetet med henne? Jo, det var ju jättebra. Hon var ju superprofessionell. Jättesnäll. Jätteduktig som sagt. Och det gick ju superbra. Så vi har ju till och med kontakt nu efteråt. Ja, hon har ju Dead Night här som visas också. Ja, men precis. Nej, men hon var precis så härlig och schysst och jag vet inte. Hon kändes ju som en kraft i USAs liksom, filmbransch som man kanske inte som växer fram nu, och hon är ju på ålders höst så att säga. Men hon fick ju en award här igår va? Från Horror Channel, någon slags lifetime achievement, så jag såg på Instagram. Och då pratade hon om det här med att hon vill inte ha det här epitetet Scream Queen, utan hon vill ju bara känna sig vid att jag har varit en duktig skådespelare. Så ja, smart, rolig, snäll. Faktiskt, rakt igenom. Okej, vad härligt att höra. Ja. Tänkte jag kolla, vilken är er favorit Puppet Master-docka? Har ni någon? Tommy's It Horse, Ja, det är jag precis. säker på. Min är nog Happy Amphibian skulle jag säga. Ja, just Den här clownliknande. Okej. Och din då? Blade är ju Ja, jag tycker fantastisk. också Blade. Det är Stilren en klassiker. liksom. Ja. Faktiskt. Ja, eller Leech Girl. Ja, det är en liten Ja, exakt. bubblare Ja. kan man ju säga. Ja, exakt. Hon är en väldigt fan-favorite faktiskt. Speciell. Men det finns många coola. Blade är väl den våldsammaste på något sätt, rakt Ja. på. Och Torch är väl också brutal. Så att säga. Ja. Jag tänkte, ni har ju en kortfilm här som visas också. Mystery Box. Skulle ni kunna berätta lite om den? Vill du prata eller ska jag prata? Här kör du sånt. Ja. Eller? Nej, men när vi hade avslutat vårt arbete på filmen Puppet Master förra året i november, så blev det ju en naturlig paus, så här föräldraledighet och livet kom tillbaka till den. Men så växte en idé fram, framförallt hos Tommy och David, om att de hade en idé om en låda och lite så här. Och sen så skrev vi ihop ett manus och så sa vi så här, men kan vi göra en kortfilm? Och vi har aldrig riktigt gjort en kortfilm i modern tid som vi har pushat mot filmfestivaler. Vi har alltid liksom hållit oss utanför den sfären så att säga. Men så att vi spelade in den i maj nu, och så gjorde vi klart den på ungefär 6 veckor i post. Okay. Så att det var snabba ryck och vi kände så här att nu kör vi 2 månader in i kaklet och sen så får det vara färdigt. Ja. Och den blev väl typ som vi hade hoppats på. Okay. Men den är ju väldigt väldigt smal med flit. Så vi ville göra någonting enkelt och litet som vi kan hantera på våra premisser igen. Så det är återigen en Tommy Davidsson i produktion så att säga. Med lite hjälp utifrån, men det är i princip vi. Så. Okay. Och vår kompositör förstås, Samir, som alltid gör musik till våra filmer. Ja, det är alla era filmer. Ja, han fick tyvärr inte chansen att göra den till Puppet Master, utan producenten ville ha han tog in en välkänd kompositör istället, som jag har tappat namnet på nu. Men Tommy, du kanske? Fabio Frizzi, ja. Så han är nästan legendarisk. Så vi träffade aldrig han, men han gjorde musiken. Han är grym. Okej, då har jag bara en sista fråga. Har ni någon favorit bland era filmer? Vilken känner ni er mest nöjda eller stolt över, eller vad som helst? Det är väl Vittra för alla 3 tror jag faktiskt. Ja, alltså den och faktiskt i viss mån We Are Monsters, fast den är ju den är inte så omtyckt. Den är ganska brutal. Jag gillar den jättemycket. Ja, kul. Just det, du gav den 8 av 10 för mig. Yes. Ja, fantastiskt. Minns. Men ja, de 2 är ändå... Jag tror för att vi gjorde det blev som vi hade hoppats på lite grann, eller åtminstone in the ballpark så att säga. Madness och Blood Runs Cold var ju mer... Det var väl liksom... Fast alla har ju sin lilla charm. Det är liksom svårt att säga, för Madness är ju då den första stora långfilmen. Då. Ja, precis. Den har ju lite... Men man är aldrig nöjd med en film. Nej. Aldrig någonsin. Eller jag hoppas att det kommer dagen när man kan säga att nu är det klart. Men man är alltid nöjd med något speciellt element. Så. Till exempel tempot i Vittra gillar vi. Ja, men det händer jättemycket. Så. Ja, precis. Mycket slafs. Ja. Och Puppet Master, jag kan säga, nu vi var inte gjort som gjorde slutklippningen så att säga. Den är ganska hårt klippt så, men det är inte en död sekund kan jag säga. Så den är väldigt underhållande att titta på förhoppningsvis. Ja.
Nej, men det ska bli jättekul att se Puppet Master och Mystery Box. Och tack så jättemycket för intervjun att ni ville ställa upp. Ja, tack så hemskt Tack mycket själv. för att ni ville prata med oss. Ja, det här är Sara från Bitches of Horror.